Klockan är nu 7:30 och vi har precis diskat undan och plockat undan maten. Vilket innebär att det är dags för mig att börja gå ner och varva ner och få mig några timmars sömn. Jag brukar ta med mig Erik och natta honom. De andra två, Oskar och Nils, de nattar sig själva mer eller mindre. Så då lämnar jag över till Niklas som kör första nattpasset här. Han är också kvällsmänniska så det passar honom lite bättre att vara vaken. Niklas kanske är vaken till runt 12 i vanliga fall, så att få vara vaken några timmar till där, det är ju några jobbiga timmar för honom såklart. Medan jag som är morgonmänniska, jag är helt okej med att gå upp klockan 6 på morgonen, men jag får mina jobbiga timmar genom att nu går jag upp klockan 3. Så vi brukar skifta någonstans vid 2-3 tiden. Så delar vi alltså upp natten på 2 pass bara. Vi har provat 3 timmars pass tidigare, men vi tycker inte att vi kommer ner i varv på det. Vi hinner liksom inte komma ner och sova på djupet. Så att nu provar vi 6 timmar eller 7 eller vad det blir. Det blir lite mer. Men vi kör alltså bara 2 nattpass, vilket vi tycker funkar bra för oss. Inför varje nattpass så har vi alltid en telefon som vi sätter larm på var 15 minut. Och så går vi en rond och kollar så att allt ser bra ut. Vi kollar då den utrustningen som vi använder, navigationsutrustningen, radarn, kollar runt omkring, kollar seglarna och hur det ser ut. Vi tycker att det är skönt att ha det här larmet så att man inte glömmer bort tiden eller så. Så att man får en påminnelse om att det är dags att kolla sig omkring. Man kan ju vara lite trött på nätterna. Och vi tycker att det funkar ganska bra med de här timmarna som vi får på nätterna. Det är 6-7 timmar per natt. Ibland har vi varit trötta, det har varit jobbigt, men då har vi bara gått och lagt oss en timme mitt på dagen. Och det funkar också väldigt bra. Barnen är duktiga och vi kan hantera, en vuxen kan hantera både båt och barn någon timme så att den andra kan få sova. Vi har satt upp regler, jag och Niklas, som vi har tagit fram gemensamt. Och det är regler på vad man får göra och vad man inte får göra när man har det här vaktpasset på nätterna. En sån lista rekommenderar jag alla att sätta upp, att man pratar igenom vad man får göra, vad man inte får göra och att man båda godkänner den helt enkelt. Så att den andra som ska sova kan förlita sig på att den andra är trygg och att det inte händer någonting. Så när det blir mörkt runt omkring så blir det ju väldigt mörkt. Man ser ju faktiskt ingenting egentligen utanför båten förutom stjärnor och de närmsta vågorna möjligtvis. Det vi får börja med då, det är att vara rädd om mörkersenet. Så vi måste dra ner ljusstyrkan på sådana här skärmar. Så, ungefär där. Så att man får behålla mörkersenet lite mer. Och den här också då. Så, ungefär samma kurs som vi hade innan. Man måste alltså stänga av autopiloten för att dra ner ljusstyrkan. Lite onödigt kan man tycka, men ja, steg nummer 2 då är ju för mig som ska vara första skiftet här nu på vakten här att sätta på mig en fleecetröja brukar behövas eftersom att även om det är varmt på de här breddgraderna så blir det ju faktiskt kallare på natten. Så klä på sig. Sen sätta på sig våran fina offshore flytväst här som har säkerhetssele med grenband. Så den här grejen det är en Mobetta och den kan ju varna då de som är kvar på båten om jag faktiskt skulle ramla i ändå. Men för att förhindra att vi ramlar i på nattetid så är ju regeln då att vi ska sätta fast oss i de här banden i sittbrunnen då. Så sitter man fast så kan man ju inte ramla över bord och då behöver man ju faktiskt inte använda den där. Men vi tror ju på redundanta system och redundant tänk. Att man har 2 stycken säkerhetsdetaljer som ser till att det blir så tryggt och det bara kan bli då så att säga. Så har vi ju tänt lanternorna. Så och där fram kanske inte syns riktigt än, men får man också kontrollera varje gång så att de faktiskt lyser. Det är ju rätt viktigt. Här ute så är det ju inte så mycket båtar faktiskt.
Vi ser ju inte ens någon båt på AIS-skärmen här allt som oftast under den här passagen. Men när vi varit i Medelhavet och även i Atlanten tidigare då, så har det varit ganska mycket fiskebåtar exempelvis som inte visar sin position på AIS. Och det är lite läskigt, så man lär använda Eyeball Mark 1.0, sina ögon alltså, och även då radarn. Och våran radar har vi lite special, så den går på ett wifi-nätverk. Så vi har en speciell Apple-padda här som vi använder då för att ta in. Så vi slår igång den och sen så brukar vi använda en så kallad vaktzon som söker av avståndet ungefär från 1 sjömil till 1,5 sjömil från våran båt. Eftersom att radarn ser vågorna. Och då får man en massa falska svar då. Så ställer man in den här på ett smart avstånd så ser man saker och ting som skulle ligga i vattnet då, framför en mitt i natten. För som ni kommer se snart så mitt i natten så ser man faktiskt ingenting när man tittar ut. Så för att förhindra att man kör på någon sån här FAD eller en fiskebåt eller vad som helst, det är kanske ett övergivet fartyg som ligger och guppar, så har vi då radarn som hjälp för att förhindra det då. När man seglar så har vi liksom ingen strålkastare som lyser framåt, så att man får ju verkligen ingen som helst förvarning om man faktiskt skulle vara på väg att köra på någonting som är obelyst. Så därför är det så väldigt viktigt att man har radarn och att den fungerar. Och vi kollar ju också det då med de här ronderingen, att vi har radarn fortfarande i bruk. Det händer ju att den kraschar eller sådär, så då gäller det att man vet om det och kan starta om grejerna och se till att de faktiskt funkar. Så det är ju en av de sakerna som vi gör på ronden då. Så då när klockan ringer så tar man och tittar upp, om man inte gjort det tidigare. Tittar runt omkring genom sprayhoden och runt hela varvet här, och sen så tittar vi på att radarn är igång och fungerar som den ska. Ibland zoomar jag ut lite grann för ifall man kan se något eko där. Bara för att kolla att den faktiskt fungerar då, helt enkelt. Och sen tittar vi även på AISen då, som är oftast det bästa för att se långt med. Radarekon kanske jag kan se på 7-8 sjömils håll om det är ett stort fartyg, men då är det å andra sidan välbelyst också oftast. Men på AISen kan jag ju se saker som kommer 30, 40, 50 sjömil bort då. Så man har ju en helt annan lägesbild och ser ju vart andra fartyg är på väg också med AISen. Så den är väldigt trevlig att ha. Även om det just nu kan kännas lite ensamt då, eftersom att man är helt själv här. Normalt sett har vi inte sett ett enda fartyg på AISen under nattetid då. Ja, då går jag ner och nattar Erik då. Tar med mig hans favoritbok som finns just nu. Ted in a Red Bed. Så vi ses senare. Natti, natti. Nu när Malin har gått och lagt sig så ska jag väl kolla så att sittbrunnen är okej inför en nattsegling. Och det kan ju faktiskt hända också att man får oväntat besök ibland. Igår natt så kom det faktiskt en flygfisk in här i sittbrunnen och sprattlade runt en stund. Så den var inte så samarbetsvillig, men till slut så fick jag tag på den och kunde kasta den över borden. Annars tenderar ju flygfiskarna kanske att dyka upp på däck och sådär dagen efter, och då är de ju döda tyvärr. Men den här flygfisken, den hoppas jag hittade tillbaka i havet igen och kunde fortsätta sin resa. Ja, vaktavlämning. Klockan är 3. God morgon älskling. God morgon. Vinden har ökat lite grann och som du märker, det är en lång 5-6 knop till i alla fall. Och har precis passerat ett fraktskepp före oss. Så, Spännande. Ja, det är väl något. Att det händer något. Ja. Annars är det väl inte så mycket att rapportera. Nej. Jag tror vi har gjort lite fart, men... Ja. Ja, men då Erik ligger kvar där nere och sover, så akta dig för honom när du kommer ner till sängen. Ja. Får du sova så gott? Tack. Ja. Godnatt. Godnatt.
tänkte bara visa att det är ganska härligt när man kan tajma och segla med fullmåne. För då blir det lite ljusare. Nu är ju också solen på väg upp här. Men det har varit sällskap av månen hela natten så att det är härligt. Det blir inte helt kolsvart utan ja, lite ljusare. Sen också ofta fin stjärnhimmel med. Klockan har blivit 8 här och det håller på ljusnar. Och jag har fått sällskap nu. Nu har både Nils och Erik vaknat. De satte sig dock och pysslade på en gång här nere. God morgon! God morgon! God morgon. Har du sovit gott? Nej, i natt var det faktiskt ganska dåligt. Det var ganska rulligt. Ja, det har ju blåst ordentligt i natt här. Såg det var 15 meter per sekund nu och vi flyger väl fram i 6-7 knop. Men min del av nattpasset har i alla fall gått bra. Så då får vi se vad som händer idag då. Vi såg ju tidigare att det var lite dåligt väder på ingång. Är det fortfarande så? Har du kollat vädret något? Ja, det ser ut att komma ett åskväder alldeles som träffar oss innan vi når Mindelo. Och det ser lite läskigt ut så vi får se hur vi ska tackla det. Vi passar väl på att göra ett helt avsnitt om väder och vind och hur vi seglar båten. Så kör vi det härnäst. Ja, så att det är bara att fortsätta följa med oss så får ni se.